Okay, nästa. Titta på funktionerna nedan. Vilka beskriver ett samband som är exponentiellt? Okay, i A där, vi måste hitta den här. I är lika med C multiplicerat med A upphöjt till X. C kan vara 1 också. Okay. Så ska vi titta. Det måste vara X upphöjt till X är det. Så ska vi titta. Den här är upphöjt till X. Den här är upphöjt till X. Okej. Okay. Mm. Ja. Så har vi I är lika med 1,5 upphöjt till X. Och sen I är lika med 900. Och det blir sen 1,3 upphöjt till X. B. Linjärt. Linjärt är hela tiden så här. I är lika med KX plus M. Alltså vi letar efter X som har exponent 1. Och vi ser den. Så skriver vi den. I är lika med 1,15x. Och den här också. I är lika med 100. Subtraherar 0,8x. Och sen den här också. Så har vi I är lika med 2000. Multiplicerar 1,05. Nej. Det här är inte. Förlåt. Jag såg inte det. Den där är inte. Därför det är multiplikation emellan. Jo, men det är ju det. Det är ju linjärt. Förlåt. Det var jag som missade det där. Det är ju linjärt. 2000. Multiplicerar 1,05x. Man kan förenkla den här som 2000 multiplicerar 1,05. 2100. Man kan förenkla den som 2100x. Okej, den här. Så det är också linjärt. Och den sista är I är lika med 0,9x minus 5. Så alla dessa är linjära. Och se där då, proportionellt. Proportionellt är hela tiden linjärt. Det ser ut så här bara. Kx. Det är den som är proportionell. Så vi kan leta efter det. Så vi ser den här är en av dem. Så har vi I är lika med 1,15x. Och sen. Och den där. I är lika med 2000. Multiplicerar 1,05x. Varför det? Därför man kan omvandla till 2100x.